Han kan få bli årets körsbärsblom. Som man inte vill vara i Kungsan och gå runt där i år. Jag var inte i fjol älv för sig, men här ser ni ett litet körsbärsträd i alla fall på någons tomt. Här har vi till körsbärsträd. Slutet av april 2021. Det är inte riktigt utslaget än det här faktiskt. Men det är rosa i alla fall. Inte riktigt utslaget som ni ser. Det var vissa blommor. Det var fåglar i alla fall. Man hör i alla fall att det är vår. Och ser också på träden förstås.